Hej allesammans, idag ska vi öppna en Look Fantastic box, men vi ska inte prata om vilken Look Fantastic box som helst, utan det här är en Look Fantastic box i collab med en människa som jag inte har någon aning om vem de är, i alla fall inte till namnet. Det är i alla fall Alex Stein här. Och jag vet inte om man uttalar så ingenting. Det här ska tydligen vara, det är en ganska dyr låda, men ska tydligen vara den perfekta startbyggstegen, eller vad man ska säga, för din hudvårdsrutin. Alla videor jag gör tillsammans med Look Fantastic är i betalt samarbete med Look Fantastic, så att ni inte blir förvirrade. Jag är ambassadör för Look Fantastic, vilket betyder att jag gör ganska mycket videor och content för dem. Men ni vet att ni alltid har min ärligaste lilla recension, oavsett vad vi pratar om. Men det här är alltså en box med 5 stycken hudvårdsfavoriter då från den här Alex. Och det ska vara de perfekta 5 stycken byggblocks för att starta en hudvårdsrutin eller börja gå tillbaka lite till basics, whatever. Det ska tydligen vara 5 stycken som verkligen funkar för att gå ner lite, du vet, i tid. Alltså att vi, vad ska man säga, att vi inte har 20 miljoner steg. Vi vet inte vad som funkar, vad som inte funkar, utan vi går tillbaka till the basics och ser vad som funkar för huden. Och jag har redan varit och tjuvkikat den här, för att jag fick hem 2 stycken boxar som jag trodde var likadana och som inte var så. Det var inte meningen att tjuvkika, men det blev så. Men jag har inte läst så mycket på produkterna, men jag är löjligt taggad. Den här produkten är, eller den här boxen är ganska dyr, men värdet är unbelievable. Och jag kan säga att det här är 5 stycken steg som jag tycker att mer eller mindre alla borde ha i sin hudvårdsrutin. Så låt oss helt enkelt börja. Och det första som jag ser som är i den här är ingenting mindre än från CeraVe. Och det här är CeraVe Hydrating Cream 2 Foam Cleanser, som passar perfekt för normalt till torr hud. Jag vet också att den funkar, det är många som är oljiga som gillar den här. Och den tar också bort smink. CeraVe är ett extremt, i brist på ett bättre ord så använder jag det, fast jag använder det positivt. Det är att CeraVe är väldigt basic. Det är inga supergrejer som kommer göra superunder för din hud och bara wow, gud, svart magi, allt är perfekt på en dag. Men CeraVe funkar. Och CeraVe är effektivt men enkelt. Eller enkelt men effektivt, kan vi väl säga det. Här får du verkligen vad du betalar för. CeraVe är väldigt billigt och väldigt, väldigt populärt. Sedan TikTok och sånt har blåst upp jättemycket med CeraVe, så är det ofta väldigt slutsålt. Men jag vet att Look Fantastic nästan alltid har dem i stock, så att de finns givetvis att köpa där separat. Men det här är alltså deras Hydrating Cream to Foam Cleanser. Jag tror att det här är deras senaste cleanser. Jag har använt hydrating-varianten och jag har använt foamen, men jag har inte använt Cream to Foam, så den här ska jag definitivt ställa in direkt i mitt badrumsskåp. Jättekul. De har också alla sina rengöringar i 2 eller 3 till och med storlekar. Jag tror att det finns resevarianter som är mindre än den här, och sen finns det Deluxe Super om man vet att man älskar dem liksom. Det här är då 236 ml. Extremt prisvärt märke och funkar skitkul. Jättebra liten byggsten, definitivt. Nu ska vi se här. Jag skulle behöva ställa ner den här framför mig så jag slipper hålla den. Nästa steg, nu frågan är ju vilket som de tänker är nästa steg då. Då är det från ett av mina absoluta favoritmärken. Jag använder inte jättemycket längre, men om ni går tillbaka lite på min kanal eller när jag typ ger mer allmänna råd vart man ska börja, då pratar jag ofta om La Roche-Posay. Man säger inte så, jag kan inte prata franska, inte ett ord faktiskt. Men det här är i alla fall deras Tolerain Ultra Cream, och det här är en perfekt kräm för lite, vad ska man säga, känsligare hud, eller när man inte riktigt vet var man ska börja någonstans. Och det här är, jag ville se hur stor den var, 40 ml, så den ser liten ut, men den är alltså större än, eller den är marknadsstandarden 30 eller 50 ml. Jag tror att den är 50 numera, men det är ändå en bra, schysst storlek. Vi ska se här vad de har skrivit om den, för att jag kan faktiskt inte så jättemycket om just den här produkten ifrån La Roche-Posay. Det är en moisturizer som kan användas av alla morgon och kväll. Det är ju alla deras produkter är mer eller mindre så, att de har vårdande krämer, men inte liksom dagkräm eller nattkräm etc. Den ska ha en minimalisk formula, alltså att den har få ingredienser så att det finns mindre saker att vara känslig mot. Och den jobbar också för att man inte ska få en irriterad hud etc. Jag tror som sagt inte att jag testat precis den här, och då har jag ändå testat en hel del ifrån märket, framförallt deras rengöringar och lite tjockare, lite fetare krämer. Men jättekul. Det är också ingen parfym och ingen alkohol i. Jag vet att det är 2 ingredienser som många brukar reagera på. Sedan har vi en orimligt poppis produkt som jag faktiskt aldrig har testat, eller jag tror i alla fall inte att jag har testat det.
Det här är i alla fall från Vichy, deras Mineral 89 Fortifying och Plumping Daily Booster. Det här är alltså ett mer eller mindre sagt så är det här ett hyaluronic acid serum. Och om ni tittar på ursäkta, jag har varit jättesjuk om ni inte vet det. Om ni tittar på TikTok någonting eller hudvårds YouTube, så vet ni att det här är någonting som dermatologer, alla de här sakerna som vi har pratat om hittills, är verkligen dermatolog testade produkter som de ofta rekommenderar om du går till en hudläkare eller en hudterapeut liksom, som ska bygga en basrutin. Så hittills så har vi checkat in alla bra stegen, men det här ska tydligen vara ett sjukt populärt bra booster då, de kallar det booster. Och det ska alltså dra fukt till huden och låsa in fukt i din hud. Sjukt taggad på att testa den här också. Den här ska jag definitivt slänga in tillsammans med CeraVe-rengöringen direkt i mitt badrumsskåp. Det står alltså 89% mineralizing water och hyaluronic acid. Super super taggad. Det står att det är det första, eller the perfect first step. Skitbra. Jobbar också för att bygga upp hudbarriären. Vilket jag like. Så att jag är lite borta. Men alltså jag har varit så fruktansvärt sjuk nu i 2 veckor. Och jag börjar precis komma tillbaka. Men jag har lite problem med att, alltså, jag är slemmig och det är lite tungt. Så jag hänger inte riktigt med i allt som jag säger. Men vi får hoppas att jag säger vettiga saker. Nästa är ifrån märket Declior. Det säger man inte heller. Men det här är deras, ja, mask. Jag vet inte vad du gör. Oil mask. Aha, en okej, okay, hydrating och anti-tightness oil, mask. Spännande, jag har testat extremt lite från Declior, det vet vi pratade om när jag öppnade deras adventskalendrar i år. Och det här är alltså en återfuktande oilmask som man kan använda, en krämmask som blir en fin olja på huden. Den har hyaluronic acid och neroli hydrate, jag har ingen aning om vad det är. Man ska lämna på för 10 minuter och få ett jätteglow till sin complexion. Gud vad spännande. Jag sparade lite ifrån Declior, men inte jättemycket. Jättebra, jag har för lukta på saker, jag har ju ingen doft och ingen smak. Så jag behöver inte äta dem och jag behöver inte dofta på dem. Jättekul, en återfuktande mask är ju någonting som jag använder extremt mycket. Jag tycker det är lite konstigt när man har lite fokus hittills på så här bra basprodukter, de har ingen doft, de har ingen, du vet, allt. Inga alkohol, inga sådär. Och sen så tar man ett märke som Declior som har både väldigt mycket doft och väldigt mycket alkoholer och essential oils och så. Det är liksom inget fel att använda sådana produkter, utan jag tycker bara att det går emot lite vad vi har pratat om. Men den här kanske är galet bra. Jag kommer definitivt att testa den. Och sen kommer det sista som jag tror att jag är allra mest taggad på. Det här är ifrån märket SkinCeuticals, som är ett extremt populärt hudvårdsmärke. Ett väldigt dyrt sådant. Deras Ultra Facial UV Defense Sunscreen SPF 50. Och om ni har tittat mig eller någon av mina hudvårdsvideor, eller när jag livear på min Instagram etc, vilket jag gör oftast väldigt mycket, så vet ni att solskydd, det är det roligaste jag vet att testa, och solskydd är det viktigaste i hela hudvårds rutinen. Och det här är alltså en, jag vill se bara om det är en, det står bara att det är broad spectrum, alltså att det skyddar både mot att bränna dig och att få ålderstecken. Jag ville veta om det var fysikaliskt skydd eller vilket det var. Oh, so fancy. Det här är alltså en moisturizing lotion då. SPF 50 och den är 30 ml. Den här kan fan mig inte vara billig. Undrar om den står här på vad den kostar eller? Nej, det gjorde den inte. Det ska i alla fall vara en väldigt lightweight SPF. Den har glycerin. Den jobbar också för lite extra mot hyperpigmentering. Och den bygger upp kollagenproduktionen i huden. Samtidigt som du skyddar den mot solskador. Sjukt taggad, alltså jag älskar solskydd. Alltså jag tror att jag kommer poppa in den här i mitt badrumsskåp också direkt. För att alltså jag älskar ju solskydd. Jag tar ut lite här på en gång, jag vill se hur den känns. Det är inte ofta jag gör så i såna här videor kan jag säga. Men solskydd, ooh! Jag önskar att jag kände någon doft, men jag gör tyvärr inte det. Den här sjönk in direkt och den har inget white cast. Då måste det här vara en kemisk, tänkte jag säga. Säger man fysikalisk och kemisk solskydd eller? Nu säger man verkligen det. Gud, jag är lite lost nu. Men det är inte ett fysikaliskt i alla fall, för det lämnar inget typ av vitt spår efter sig. Den har typ redan sjunkit in helt. Oh my god! I'm so excited! Jag behöver inte lägga tillbaka den i kartongen, jag har ju redan använt den. Sjukt bra box! Jag vet inte exakt vad den här kostade då givetvis, eftersom det här är ett samarbete med Look Fantastic, så jag har givetvis fått den hemskickad. Men jag kommer länka den här, och jag tyckte också att Noelle, som är Look Fantastic representant i Sverige, hon
sa att det finns flera såna här boxar. Så jag kommer länka alla de här nedanför. Glöm inte bort att kika på dem. Jag är lite osäker på om jag har några rabattkoder och sånt aktivt nu efter Black Friday och så. Men jag lämnar all information om såna saker nedanför videon om det är så att ni är sugna på att handla någonting. Men det här var en så bra box. Jag tror att den kostade runt 1000 lappen. Men alltså det är det verkligen värt. Här har du en full rutin, vilket är fantastiskt. Masken behöver inte vara det. Jag hade hellre haft en exfoliering ärligt talat i det steget. Men man kan inte få allting. Skitkul box, jag hoppas att ni också tyckte att det var roligt. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Tack så mycket för att ni stöttade mig i mitt samarbete med Look Fantastic. Och sen så syns vi igen i min nästa video.